Tjena YouTube, välkomna till en helt ny video här på min kanal. I dagens video ska vi göra någonting riktigt roligt som vanligt. Det är så här att jag ska köra en creative map. Men det är inte vilken creative map som helst, utan det är en creative map som består av 100 knappar där det händer massa konstiga grejer för varje knapptryckning. Och jag hoppas ni gillar den här mappen, för den här var fett konstig och rolig. Så kolla gärna igenom hela videon och tumma jättegärna upp videon om ni gillar det jag gör. Subscribe också om ni inte gjort det. Och använd gärna CreatorCode Kebabbergkoppen. Så hoppar vi in i videon. Ha det fett. Hej. Ska vi testa denna då? 100 button challenge. Just for fun. Om inte denna mappen är rolig nu så är det ban på Twitch, Erik. Är det en deal eller? Kan alla komma överens om det? Är det capisce allihopa? Ja, vi testar den då. 100 button challenge. Det låter som att det är någonting med knappar, va? Jag tänker att det är 100 knappar och så ska man hitta rätt knapp av de 100. Men det känns lite rip. Jag hoppas att så här creative maps och sånt blir mycket mer populärt i Creative 2.0. Eller att de gör mycket fetare mappar då. Typ så att det blir lite som Minecraft. Eller hur? Alltså det här känns riktigt långsökt. Frågan är om man bara ska gissa rätt. Ser kul ut. Ja, visst, skitkul. Nu ska ni se på en rolig map. Okej. Kan ni säga en färg då som jag ska testa? Jag har ingen aning om vad detta är. Det står där uppe till höger, så står det ju button press. Så 100 knappar ska jag ju trycka på. Grön. Okej. Du har tryckt på en knapp. Pick up gold. Wow! Ah, denna mappen kan bli kul. Okej, det är en av 100 complete. Vi tar grön igen då. Woo! Guld! Alltså den här mappen kan ju low key bli kul. Ska jag ta dem eller? Visst är det en rolig map allihopa? Ah, vi tar en ny. Vi tar en till grön då. Have a friend. Alltså det är lite surprise här vad man får fram. Det är faktiskt ganska kul. Så att jag fattar, så att varje knapp har någon unik grej som händer. Eller hur? Så man vet inte vad som... Free XP fick jag när jag tryckte på den. Man vet inte vad som kommer hända. Det är väl rätt kul ändå. Kan jag döda den här eller han ska vara här? Nej, vi tar gul då. Jäklar vad högt. Oh my god, vad högt ljud. Hör ni också, är det konstigt? Kan jag sätta på den igen, jag gillar den låten. Nej men va, jag kommer inte i slutet. Kan inte jag döda den här ankan eller? Hej! Nej, vi tar lila då. Nu dör jag. Nu dör jag av breath damage. Kan man dö av vatten i Fortnite? Ja det kan man, det visste jag inte. Det kan man väl inte på riktiga väl? Har jag helt fel? Va, kan man dö av att man inte... Va? Men hur dör man, hur drunknar man på riktiga Fortnite då? Det hade jag ingen aning om. Alltså vad kan det? What? Jag hade ingen aning om det. Nej, vi tar vi. Alltså, den här mappen var fan kul. Den här borde alla gå in och testa. Och så ser ni om det är samma. Tror ni att det är helt random för varje match? Eller om ni går in på den här mappen. Och så går ni till den svarta knappen här. Eller grå, längst i hörnet. Och så trycker ni på den och så ni ser vad som händer. Får ni också pizza då om ni går till den svarta och trycker där? Fick jag någon pizza eller? Ta gul då. Never gonna let you down. Never gonna fall around you and hurt me. Never gonna let you down. Never gonna see you by. Never gonna fall around and hurt you. Nice! Rick Rolled. Har ni hört den låten eller? Alltså vadå, vet P12 vad Rick Roll det är för något? Ah, jag har en pizza i mitt inventory. Var det därför det blev pizza time? Okej, okay, nu kommer vi till en... Nu kommer vi till en evighetstrappa. Hur vet man om man vinner? Man vet nog inte om man vinner. Eller jag tror alltså, denna mappen går ut på att man ska ha kul. Jag kan ju ha roligt i 89 knappar till. Så att jag menar, lite kul är det väl? Eller? Vi är på 11 av 100. Det är en surprise. Jag känner att jag springer i en oändlig loop. Alltså är det någonting... Ska jag gå neråt istället eller? Vänta, det känns som att det är någonting annat jag ska göra va? Ja, det är som ett kinderägg fast i Fortnite. Det är sant. Alltså snälla, kom igen då. Ja,
Tack. Alltså den här mappen var faktiskt rolig. Det finns liksom ingen mening med mappen. Den bara är rolig. Det gillar vi. Vi tar den. Nej, inte en kyckling till. Den då. Fishing rod granted. Jaha. Okej. Okay. Vad hände? Let you down. Never gonna run away down it. Jag ska sätta på lyrics. Never gonna give you up. Okej, okay, nästa gång jag blir rickrollad igen så har jag lyrics redo. Blå tar vi. Nej, inte backrooms. Åh nej, inte denna. Åh, snälla. Vad är det med det här backrooms alltså? Wow! Yay! Shit. Jag blev inte ens rädd. Okej, okay, ljusblå. Är det denna? Come on down. Gul. Wow. Hopp. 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 Det är lite som Trackmania. Vet ni vad det är eller? Så. Hoppar vi på de här marshmallowsarna. Nej, jag trillar ner. Vet ni vad Trackmania är för spel? Nej! Nej, men måste jag göra om det? Ja, men palla! Okej, okay, nu kör vi här. Vi sprintar över så att jag landar precis där. Men va? Åh, jag hatar parkour. Nu blev det fan i mig parkour på denna mappen med. Det är sådana här lätt parkour med som egentligen bara borde klara. Hur gör jag här uppe då? Ja, jag klarade. Så, nice. Nu kör vi. Nästa knapp. Röd. Check out some other bullseye maps. No thank you. Vi vill ha lite roliga surprises. Grön. Kommer raketer. Det gillar vi. Grön. Ballonger. Yippie. Ska vi ta alla gröna? För det kanske bara är sådana grejer på grön. Hello there. Oh, denna gången var jag med. Ja, man skrämmer inte. Grön. High gravity. Jag känner inte av gravity dock. Alltså hur länge ska den här kycklingen springa runt här? Kan man inte döda den? Boogie time. Apple and banana are two different words. Ja, vad allt. Äpple och banan är två olika ord alltså. Way! En megaball. Fan vad kul. Ja, men så rolig var den inte. Have a friend, inte en till kyckling. Nej, två kycklingar. Nej, tre kycklingar. Men vänta, är alla de här kycklingar? You have been granted splash chunks of chili. Alltså jag fattar inte. Frozen i en minut. Jaha, japp, jag går på toa då. Så ja, lever vi. Jag är tillbaks. Vad hände när jag tryckte på den? Ingenting. Är denna bollen i vägen eller? Detta är Nubierik som gett mig denna mappen alltså. Vilken godis. Vad hände där? Ingenting. Never gonna get you, I'd net you down. Never gonna run away and desert you. Never gonna make you cry. Never gonna say goodbye. Never gonna tell a lie and hurt you. Alltså, what the hell är detta? Vad fan är det som händer? Vad är detta för map? Är det sånt här? Nu blir jag runt och kör, eller? Är det därför han kommer upp i så hög level? För han går runt och kör sådana här glitch maps. Bush granted. Japp. Wanna break from the ads. Vad betyder det? Fattar inte. Där fick jag en till kyckling. Där fick jag en till kyckling. Vet du några ost? Vet du... Visste du att viss ost har hål? Visste du att det finns vissa ostar som har hål i sig? Är majonnäs ett instrument? Nej.
Alltså vad fan händer? När vi är på 50 knappar ska jag dra dagens skämt. Okej. Okay. Find the key to unlock the door. Är detta någon goddammit skräckmap eller? Jag har inte tid för detta. Alltså cool. Bygg denna bara. Hur har de kunnat bygga de här? Eller det finns sådana presets. Alltså det ser annorlunda ut. Det känns som något kommer att skrämma mig snart. Oh, baja Maja. En bajskod där nere eller? Jaha, vad är nyckeln då? Det kanske inte ens finns en nyckel. Allt är kanske bara scam. Ah, här var ett hål. Bruh. Okej, jag fattar. Så då ska den ligga här någonstans antagligen. Kommer någon jumpscare här snart. Och då har jag sett. Ah, där. Bruh. Behöver jag nya glasses eller? Nya glasögon. Mina glas... Hello there. Jag är inte rädd för den grejen längre, okej? Nej, håll tyst med er. Here have some weird alien stuff. Wow! Just det, kommer ni ihåg de här? Vet ni vilken stad som blev invaderad med sån här gravity? Holly, min favoritstad. Okej, sista lådan nu då innan dagens skämt. Jag fick en till kyckling, nice. Okej, dagens skämt. Man skickar in dagens skämt på min Instagram och på Instagram heter jag ju Kebabs. Eller dagens skämt. Är inskickad av Neo. Lite hype för Neo. Shoutouts till alla Neos. Vad blir det när en katt funderar? Vet någon vad som händer när en katt funderar eller vad det blir? Det blir en misstanke. Neo, Neo. Fattar ni? En misstanke när en katt funderar. Miss. Alltså kissemiss. Kul va? Kom igen. Lite kul va? Ni kan väl låtsas tycka den var kul att skriva haha. Watch out for sentient refrigeration. Refrigerators. Japp. Där dog jag. Nej, nu kör vi lite random knappar. Okej, jag är inne i en stuga igen. Det börjar brinna. Åh nej, vad hemskt. Det här är inte ens kul. Det är hemskt. Lila då. Nu såg jag inte vad som hände. Propgun. Hey, jag kan bli en egen knapp. Nice. Tryck på mig, tryck på mig, tryck på mig. Fast speed. Alltså vad är detta för map? Spicy ice cream grenade. Just det, kommer ni ihåg dem eller? Isglassarna, det var ju förra säsongen det var där. Wow, parkour. Det här gillar vi. Det här gillar vi på KBAB. Shit vad kul, vi hoppar på moln. Visste ni att jag har varit uppe bland molnen eller? Ja, jag flyger flygplan. Hur många av er har flygit flygplan? Inte kört planet utan suttit med i ett plan. Jag ska vara helt ärlig, jag är lite flygrädd. Eller ganska mycket flygrädd. Men alltså, snälla någon, hur ska jag klara denna då? Jag börjar redan bli tiltande. Ja, det är Super Mario! Ser ni? Det är det här gröna, långa röret. Nu vet inte jag om någon vet, eller om någon av er som kollar har spelat Super Mario. Jag hade Super Mario på Game Boy. Jag hade ett Game Boy med en cam också en gång. OG. Så ja. Vänta nu här, nu är det fokus. Upp! Sista hoppet! Ja, jag spänner hela kroppen när jag hoppar här. Nej men sluta. Så där ja. Panik. Superspeed. Hej. Jag sitter fast. Kolla här i svettlobbyn. Det är här nu Berik går in och övar. Nej, inte den här grismappen. Alltså det här är ju helt sjukt. Jag fattar inte syftet med denna mappen. Det är alltså någon som har tagit sin tid och byggt denna. 100 knappar som leder till olika grejer. Slippery feet i 2 minuter. Det pallar vi inte vänta på. Där dog jag. Klart det är Nubirik med som tipsar om den. Det är helt sjukt. Have a friend. Oj, jag har 1 HP. Han har 1 HP. Det är obligatoriskt att säga det när man är 1 HP, eller? När ni får 1 HP, säger inte ni också att ni han har 1 HP? Eller när ni dödar någon och så överlever han med 1 HP och så dör ni? Eller? Är det någon som brukar säga så? Jo, men jag vet att alla säger att han har 1 HP. Men är det någon som säger att han har 1 HP? Det är skillnad. Ejo. Vill de verkligen att jag ska byta min skinkombo? Kolla min skinkombo. Det kan inte bli snyggare. Nej, jag vet inte ens byta. Taffy granted. Är det min taffy eller? Have a friend. Ja, fick vi en till kyckling. Jag är inte ens rädd. Är det någon som har blivit rädd för denna? Du, jag blev det första gången, okej? Okay? Men nu har jag ju vant mig.
Does pineapple belong on pizza? Ja, det är, eller hur? För att översätta detta, tycker ni att ananas ska finnas på pizza? Jag säger ja. Alltså jag gillar ju mest gyruspizza, a.k.a. kebabpizza i vissa städer. Att köpa en Hawaii är också nice. En Hawaii utan sås, faktiskt. Eller hur? Jag är fan sugen på en pizza här nu. Ska jag beställa en pizza bara för det? Jag ska fan beställa en pizza. Kan ni skriva vad för pizza jag ska ha? Så säger jag det. Jag ringer lokala pizzerian nu. Tjena! Jag har kommit till pizzerian. Ja. Jag vill beställa. Vad vill du beställa för något? Jag vill beställa en pizza med gyros på. Jaha. Kebab också på. Ja. Räkor också på. Yes. Och sen så vill jag ha pepperoni och bananer. Vill du ha bananen som en vanlig banan eller vill du ha den på pizzan också? En vanlig banan på pizzan. En hel banan. Den ska bara ligga där. Ja. Ja, och sen så tar jag en lite ananas på också, pommes frites. Yes. Och sen så tar vi gurka. Varm gurka, va? Varm gurka? Ja, jag tar varm gurka, det blir bra. Musslor också på, helst med det kladdiga så att det är på hela pizzan och ost. Och chili. Ja. Och granatäpple. Vi har en special ändå också, vi kan lägga på lite Ahlgrens bilar, vill du ha det? Ahlgrens bilar, ja det kan vi med ta. Ja. Ja, vad kommer det kosta? 2495. Ja. Det är helt jäkla sjukt. Jag kommer aldrig mer beställa av er. Hej då. Herregud. 2400 spänn för det. Bra. Ja, då fortsätter vi här då. Ey, nice. Vad händer här? Nej, det är sånt här nu Erik håller på med. Nej, skoja. Jaha, vi tar väl gul då. Där du och jag. Och så tar vi lila. Have a friend. Vad är det där? Send screenshot. Nej, jag pallar inte sända någon screenshot på Twitter. Vem använder ens Twitter 2022? Är det någon som använder Twitter här eller? Men va? Fan vad coolt gräs. Ännu en till kyckling. Vi är 21 knappar kvar. I wonder what this does. Ja, den dödade mig. Nice. De har fantasi, de som har gjort den här mappen. Find Tomato King. Nej, jag vet inte vad Tomato King är. Vet någon vad han är, eller? Är det någon som har tips och tricks? Nej, jag tar Suicide. Han kanske är Jesus på den här mappen. Så att man kommer till han nu när man dör. Nej, men jag kommer i alla fall ifrån mappen. Nice! Det där är lite sass. Nej, du skämtar! Va? Vänta, var det en knapp som var den vinnande knappen? Nej, vänta. Jag måste in där igen snabbt här nu och bara se om det var... Så att det fanns ett mål med den där ändå. Jag ska testa exakt samma knapp och bara se så ifall det är random eller om det är den. Okej, vilken knapp var det? Grön. Var det den där? Jag måste kolla detta, vilken det var exakt. Nej, men jag kommer i alla fall ifrån mappen. Nice! Okej, vänta. Den är här. Och så har vi grön, orange, den. Den var det nog. Nope. Nej, det var fel. Ja, det var det hållet. Det är nog den. Exakt den från mappen. Nice! Ja, det är exakt den. Exakt denna tryckte jag på. Jag har en fråga till er. Dagens fråga. Tror ni att jag kommer vinna mappen om jag trycker på den igen? Det är exakt den jag tryckte på. Exakt. Jag har kollat tillbaks. Vad tror ni? Ja eller nej? Kommer jag vinna? Jag tror ärligt att det är... Jag tror att det är random. Vi testar den. Ja, det är random. Jag kommer ihåg när jag tog den svarta innan. Jag kommer faktiskt inte ihåg vad som hände på den svarta. Oj, här har jag inte ens varit. Lika. Okej allihopa, där har vi det. Jag kollade det där, jag vann ju faktiskt. Jag vann denna dumma mappen. 100 knappar mappen skickad av Noob Erik. Alltså den var faktiskt kul. Det var en rolig map. Så, ser ni detta på YouTube? Gillar ni Creative och vill ha mer Creative Maps så tagga till för Creative 2.0. Så dra en tumme upp, subscribe också på kanalen och använd Creator Code Kebab om ni vill supporta mig. Så ses vi i nästa video. Ha det fett, hej.